Vi har precis avslutat Centerpartiets valkonvent här i Stockholm, eller närmare bestämt i Solna. Och det har blivit en del beslut som är riktigt bra för norra Sverige. En del är ju att vi vill skapa fler jobb för unga människor genom att ytterligare sänka kostnaderna för att anställa just unga. En annan del är också matfrågan, att vi vill ha mer närproducerad mat. Och vi vill ha en livsmedelsstrategi och vi vill att fler barn och äldre ska få äta sund och säker mat utan antibiotika. Och sen sist men inte minst, vänner, så är det ju så att vi har sagt att Norrbotniabanan ska prioriteras och det känner jag mig jätteglad över.